Gud, vad fint. Ser du eller? Tänk att detta kan bli bra. Ja, alltså, men... Alltså, det är så löjligt vackert. Tänk att detta snart är vårt. Alltså, kan du förstå att det här snart är vårt? Alltså, ja. Jag kan verkligen inte förstå det. Inte jag heller. Ah! Alltså, det här är så fint. Jag kommer bo här som en galning. Hallå, varför svarar du inte? Du kan inte lägga här, solen är 735 och en halv minusgrader ute. Plus, vad har jag sagt om att ta hål i öronen utan tillstånd? Aj. Alltså det är på dig som ett snigel, som är jävligt tragisk. Jag heter inte Gördis. Det är på riktigt något fel med dig, du ramlar hela tiden. Vadå? Jag ramlade aldrig. Men det är ju på riktigt något fel med dig, alltså. Vad är det? Alltså det är ju något fel med dig. Du kan ju ramla, alltså ramla när, du kan ramla när som helst. Fast det bara går så kan du bara whoops ramla och så är det något fel på dina tår eller? Inget fel på dina tår, det är något fel på golvet. Förlåt. Och du ser till att du inte ramlar mer. För detta är inte båthusen. Det är båthusen med en vecka. Exakt. Så, ifall du ramlar så förstör du golvet. Här kanske jag kan. Nej. Var kan den vara? Inte där. Vadå, vad är det? Ägaren är inte här. Va? Hallå, ägaren! Hallå, vi är här nu. Var det inte den fjärde du kände vi skulle klippas? Jo. Jag får med. Hallå! Vad ska vi göra nu? Ägaren är inte här. Fråga inte mig, jag vet inte. Vi har ju letat överallt. Så det måste ju ha blivit ett missförstånd. Vi får åka hem då och försöka ringa ägaren imorgon. Ja, vi får väl göra så. Du kan gå ut så länge, jag ska bara gå och tvätta händerna. Okej då. Jag går ut nu. Hallå, dörren går inte upp. Öppna. Hallå. Det måste ju... Alltså jag turade till nyckeln typ 100 000 miljarder gånger, men den öppnar ju inte. Ja, jag kommer. Hallå. Hit och hjälpa mig. Jag kommer. Men Simon, vad är det då? Hallå? Det går ju inte upp. Hallå? Snälla Lovisa, kan du hjälpa mig? Hallå? Snälla, kan du få ut mig härifrån? Jag ska bara se ifall det finns någon kniv så jag kan öppna dörren. Men va? Släpp. Men det går ju inte. Hallå? Simon, är det du som håller på? Du vet att jag är mörkrädd. Men lägg av! Sluta! Simon! Sluta! Hallå, Lovisa, vad hände? Lovisa, snälla svara, jag ber dig. Snälla, ifall du håller på med ett skämt nu så är det inte roligt. Förstår du inte det?
På riktigt, jag avbryter det här. Sluta. Snälla. Snälla svara, Lovisa. På riktigt, om det är du Lovisa nu. Sluta, snälla. Hjälp, jag ser ingenting. Sluta. På riktigt, Lovisa, hjälp. Vem är det som har satt på vattnet? På riktigt, sluta. Lovisa, är det du som får du sluta nu? Hjälp mig! Simon, vad var det som hände? Hallå? Svara mig då! Lovisa, Lovisa, skyll dig själv. Det var du som klev in i det här huset. Det här huset var mörka hemligheter som du aldrig vill veta. Du kan inte fly, du kan inte göra någonting. Vi har kontrollen över dig. Är du redo att anta utmaningen? Vi längtar redan efter dig. Help!